Hej allihopa, och jag ska ta er med igenom då med Nexus erbjudande när det gäller att ge stöd för DNP. Vi på Nexus är ett gammalt, för att vara IT-företag, skapades. Vi startade redan 1984. Idag så jobbar vi då med IT-säkerhetslösningar. Och vi har väldigt mycket Europa som hemmamarknad. Våra största marknader, det är Sverige, det är Tyskland och det är Frankrike, och det präglar väldigt mycket det vi jobbar med. Vårt fokus, det är kopplat till delar i lösningen som rör. Det gäller tjänst-ID. Det gäller vad man kan göra med tjänst-ID, det vill säga elektroniska identiteter. Det gäller inloggning, det gäller access och det som vi då kallar för en kommun-IDP, och det pratar om digital signering. Och digitala signeringen, den lämnar vi utanför idag, men vi kommer att titta på de andra delarna. Och jag vill här säga att det här är ju, vi levererar ju en del av det som behövs i DNP. Jag tycker att det är kanonbra att Skolfederation bjuder in till sådana här träffar. Både för att ni som då potentiella kunder till oss kan få information, men det är också jättebra för oss som leverantörer att få lyssna på varandra. För det är ju så, ni ser där att olika leverantörer har olika fokus och olika starka sidor. Och väldigt ofta är det ju så att för att kunna leverera en hel DNP-lösning så behöver man komponenter från olika leverantörer som då bidrar in för att göra en helhetslösning. Och det är också då så att vi samarbetar med andra leverantörer som är med här, men också med olika former av integrationspartner. Och bland de som vi jobbar mest med i Sverige så kan vi nämna att vi jobbar med IDnoT, vi jobbar med Certessa, vi jobbar med Atea och med flera andra då, som då kan våra produkter, kan våra lösningar och kan också vara rådgivare när de tycker att de är lämpliga att använda i sammanhanget. När vi pratar om identiteter och vi pratar om inloggning, så är det så att vi har ett erbjudande där vi erbjuder lösningar som täcker hela verksamhetens behov. Och det vi då rekommenderar, det är att gör inte speciallösningar där du kan göra lösningar som då fungerar exempelvis för hela kommunen. Ja, men elektroniska identiteter och inloggningar, det behöver man inom utbildningen. Och där har man då sina behov. Men sen har vi behoven inom andra stora delar. Den andra stora delen på kommuner och liknande organisationer, det är ju hälsa, vård och omsorg. Där behöver man också lösningar. Lite andra krav, lite speciella funktioner. Och sen så finns det också andra delar i kommunen som har sina önskemål. Och vår rekommendation, det är att när ni ska då titta på specifikt då det som vi stöttar när det gäller då ett tjänst-ID som uppfyller kraven som Skolverket ställer, och att man ska ha en IDP som fungerar enligt regelverken, då ska man titta på en lösning som man kan använda i hela kommunen, så att man inte får speciallösningar just för skolverksamheten. Sen finns det delar som har med provisionering och annat som är väldigt speciellt. Det har jag absolut inga problem med, men vår rekommendation är att man ska titta på helheten när det gäller framförallt tjänst-ID och inloggning, IDP, i det här sammanhanget. Vi ser det på det här sättet, att någonstans så finns det en användare som har en utrustning. Och det är ju så att olika användare har olika behov och olika förutsättningar, och då måste man kunna klara och erbjuda lösningar som fungerar i olika miljöer. Sen ska du ha inloggning, sen behöver du ha en IDP, och sen behöver du kunna koppla dig då mot
Skolverket för inloggning. Och där det är väldigt roligt att se att Skolverket nu har erbjudit och gör en lösning så att du kan koppla dig direkt via Skolfederation till Skolverket. Det är smidigt och bra. Skolfederation har ju blivit en fantastiskt väl mottagen federation i Sverige. Och det är så roligt att se att det är så många både tjänsteleverantörer och skolhuvudmän som är med i Skolfederation idag. Jag tänkte börja med att prata lite grann då. Vad har vi att erbjuda från Nexus när det gäller just den här kopplingen mellan IDP och Skolverkets DNP? Jag var med. Jag hade förmånen att vara med någon gång så där 2008-2010 och få sätta mig kring ett skrivbord tillsammans med ett antal större skolhuvudmän i Sverige. Där vi sa att ja, vi tror att vi behöver skapa ett enhetligt sätt att komma åt tjänster i skolan. Vad ska vi kalla det? Jo, men vi kallar det för Skolfederation. Och jag tror att det här var innan Internetstiftelsen ens var med på banan här. Och ja, vi lyckades, vi drog igång ett projekt. Vi hyrde in projektledare och vi satte igång någonting som då idag har blivit den skolfederationen som har blivit så lyckosamma. Och vi på Nexus var den första som hade en kund. Vi körde skolfederation med en tjänst i Uppsala kommun. Idag så är det här en etablerat och från början var Skolverket inte så intresserat av skolfederation. Men idag så har man ju accepterat detta och det är fantastiskt roligt. Det som vi gör nu, det är ju att vi har då en plattform, en IDP, som redan från början de senaste 10 åren har anpassats efter de specifika kraven, konfigurationer och annat som då med automatiska uppdateringar och annat som behövs för att vara en koppling till Skolfederationen. Det vi gör nu är att vi bygger till då. Det finns en speciella signaleringar i Skolverket som Skolverket kräver på vilken tillitsnivå eller LOA-nivå man har loggat in med sitt tjänst-ID. Det finns en del andra som EPPN och så vidare där vi nu då kommer med uppdaterade versioner av våran IDP, den som heter Nexus Digital Access. Och det här är en viktig information till er. Jag tror att det är ett bra gäng av er som redan idag har en Nexus Digital Access-plattform idag. Här finns det. Nexus Digital Access är uttestad och vi har haft konsulter som har testat den mot Skolverket. Vi har fått klartecken på att all information som ska finnas i samhällsbiljetter och annat för inloggning hos Skolverket är verifierat. Så det vet vi att vi klarar. Men ni behöver uppdatera till en ny version av Nexus Digital Access och det har bland annat att göra med att Skolverket var lite kitsliga på hur man då ska signera vilken tillits- eller säkerhetsnivå då som de identiteterna man har loggar in med. Och det har vi fått lägga till under det här året och därför så behöver du uppdatera ifall du har en Digital Access idag. För dig som inte har det så är ju då Digital Access är en alldeles utmärkt komponent att använda för att ansluta till Skolverket och till väldigt mycket annat. Du ska inte köpa en Digital Access bara för att du ska koppla dig till Skolverkets digitala nationella prov utan du ska använda den för all federering som du behöver inom verksamheten. Andra skolsystem och till mycket, mycket annat som då finns. Så går vi vidare. Vi tittar på den andra delen här. Tjänst-ID-biten. Och där har vi då tänkt så här på Nexus. Dels är det så att man från Skolverket har ställt krav på att det ska vara certifierat av DIGG. Och därför så har vi då en lösning framtagen på Nexus. Lösningen är som sådan accepterad av DIGG och vi var färdiga att få den certifierad innan sommaren eller under våren. Det vi gjorde då det var att vi såg att det kommer nya krav inom Europa på hur tjänstidentiteter ska se ut för att det ska kunna fungera med
Ni har säkert hört talas om, vi pratar om digital wallets, vi pratar om att kunna vara gemensamma samordning av infrastrukturen i Europa. Och då ställde det nya krav på hur man ska certifiera sina lösningar. Och då sa vi, nej, vi väntar lite med att slutföra vår certifiering. Vi tar in alla de nya kraven kring detta. Och det gör att vi idag parallellt håller på i två länder att certifiera vår lösning. Vi har en lösning, vi ska se till att den är så generell så vi kan certifiera den i flera olika länder. Och vi ligger då långt framme, vi jobbar med ANSI i Frankrike och vi jobbar med DIGG i Sverige. Och vi kommer i slutet på oktober så kommer vi att kunna leverera mer tydlig tidplan när vi kommer att vara färdigcertifierade med DIGG. Det som är viktigt i vår lösning det är att vi då inte låser oss till en bärare. En bärare det kan vara en mobiltelefon, man kan lägga sitt elektroniska identitet på sin dator, på sin PC, man kan lägga det på ett plastkort. Olika förutsättningar i olika situationer och därför så har vi en flexibilitet. Är det så att du bara vill ha ditt ID i din mobiltelefon, ja men då kan du välja bort plastkortet, du kan välja bort att ha, då kan du ha det bara i mobiltelefonen. Men i organisationen kanske det finns användare som har behov av att ha lösningen på kortet för att du vill öppna dörrar, du vill hämta ut en tallrik i matbespisningen, du vill göra utskrifter eller du vill ha ett kort hängande om halsen som visar vem du är. Ja, men då ska du ha ett plastkort. Vi ställer inte krav på att du ska ha identiteten på ett sätt, utan olika delar i organisationen har olika behov. När vi har då ett kort så kan vi då, precis som jag sa, ha olika tekniker i det här kortet. Vi kan ha elektroniska identiteter för inloggningen. Vi kan använda det också med det som heter RFID som står lite snett upp till höger med olika tekniker för att öppna dörrar eller utskrifter och sådant. Vi har också en självserviceportal som innebär att varje användare som har en identitet har möjligheten att göra en ID-växling. Har du en identitet på ett plastkort men du vill också ha den i din tjänstemobil eller du vill ha den på din dator så kan du ID-växla. Och det här innebär att du kan använda vår ID-lösning för att logga in i datorn också. Om du ser bilderna här nere så har jag här. Jag kan logga in i min dator med användarnamn och lösenord. Jag kan logga in med min tjänsteidentitet. Men jag har också ett tjänste-ID här, två stycken faktiskt, som ligger på min dator. Jag kan lägga mitt ID på min dator och behöver inte ha varken mobiltelefon eller plastkort. Och då kan jag använda det ID på min dator, både för att logga in på datorn eller jag kan använda det för att logga in till de digitala nationella proven. Vi som leverantör ska inte bestämma hur lösningen, utan vi erbjuder en palett av möjligheter där du kan välja hur du vill att det ska fungera hos dig. Och en del i detta är ju att inom flera olika verksamheter, och här finns det även då skolverksamheten, vi vet ju det att i delar då till exempel i förskolor eller andra delar så har man delad utrustning. Vi har en lösning med där vi har en teknik som heter NFC på ett plastkort. Det här kortet kan du lägga på ryggen på en mobiltelefon eller du kan använda det för inloggning i en dator där man alltså använder en kontaktlös överföring. Du kan använda ditt kort och en mobiltelefon mot din mobiltelefon och logga in då i en mobiltelefon utan att om det är en lånetelefon till exempel, så kan du logga in i tjänsterna i den här telefonen utan att du har ett ID i den här telefonen. Man gör det genom att man slår PIN-koden som gäller för den här identiteten som finns på plastkortet och så håller man den mot telefonen och så blir du inloggad. Det är ett exempel på den typen av speciallösningar som vi har tagit fram och det här är, vi ser behoven i skolans värld,
Men framför allt så är det ju så att till exempel hemtjänsten i kommunerna har ett jättebehov av den här typen av lösningar. Och det faller då inom ramen för vad vi säger på Nexus att vi vill lösa. Så för att sammanfatta och slutföra så är det så att Nexus bidrar med komponenter för att göra en bra DNP-lösning. Vi bidrar med tjänste-ID och vi bidrar med en central IDP som då kopplar olika inloggningsmetoder mot olika tjänster och där Skolverket och de digitala nationella proven är en sådan tjänst som då naturligt ansluter till den här typen av infrastruktur.